Har du bra tagning? Nej, det låter inte bra. Men har du bra tagning? Ja. Eller vad heter det? Täckning heter det. Ja, förlåt. Har du bra täckning? Det är som om du sitter i mitt knä. Det känns så? Ja. Jag gör det. Okej. Maestro. Vi skulle ut med våran båt. Det var en GG52. Det var Benny med vårtan och Jens utan håv. Vi hade pilk, vi hade rev, vi hade bottennapp och sill. Hur i helvete skulle det gå? Jag spytt i maskin och jag våldtatt Marie. Efter år av förtvivlan och skratt. Och våran GG52, hon vill hem till gamla Vrå. Hon är trött på besättning också. Vi hade bakbundits vän, vi hade bett Ruben simma hem. Ja, det blev hunds i minst 700 mil. Ge mig ett öskar, John Blund, i denna plågsamma stund. Låt mig ösa gamla Bettan i hand. Ja. Jag har ont i magen. Är du naken? Jag har ont i magen. Ja.